Mathieu Gascon pour le film, ça c'est ça. À cause, les gars. Tout le monde est. À chaque fois que c'est un film, il faut pas combiner avec tes minutes, t'as combiné, quoi. Ah, mais c'est fort. Donc, ce que c'est ton cousin frère, là. Det blir så längre unna. Sånn så oppå. Nå har du lagt opp dit. Hæ? Nå har du lagt opp ah, ja. Det mye bedre å finne. Ja, det det sikkert. Det ikke så lenge igjen. Ja.
아, 저 이제 봐. 일단 약간. 어, 나이스 아웃. 유트란. 아, 좋지, 좋지. 오늘 한번 게임 볼게. 근데 나서 나올게요. 뭘 하면 될지. 아, 다들 포토샵. 아, 어스카이. 자, 간 페리포라. 나는 그게 잘못했어. 아, 야포를 이렇게 됐어. 우유하단 말이야. 아, 이렇게 선넘, 아, 우리 모두 내가 가랑 그랬어. 아, 반란, 잠깐만, 내가 가랑 짜네. 아? 반란, 너 짜네. 아, 반란, 아, 짜네. 반란. För mig så blir det ju fan om det är lika långt som att köra till ett surfolk som det har kört här i Bodø. Ja. Sen verkar man Vebjörn. Ja. Verkar man Vebjörn, Kristoffersen. Ja. Han bor ju fan med, han bor ju också lika långt under som han. Mm, han får inte. Han får inte precis så. Ja. Det är ju en stund till han ska spela nu då. Ja, det är fan fast. Ja, han ska ju in i försvaret vet du. Så ja. Klart han har ödelagt foten på när han spelade en fotbollkamp i. Så han ödelade hela Achillesen. Oj. Han ska ju operera så grejer. Ja, ja. Så det tar så år för han kan. Han dimmer efter 3-9 dagar. Han fick dimmepengar. Ja. Nej, kul. Vad fan? Det är inte någon sån här europeisk kamera, 99 kronor. Här? Ja, jag tror vi är mål. Singklart. Ja, det är väldigt nödvändigt med halskar. Ja, så absolut. Det är fyllt en bit. Nej, den har keepen gym. Kanske du ska göra sån där då? Nej, jag har ju en gammal kamera. Ja, sån ja. Okej, kom. Någon som var lite så aktiv. Torstein, tee opp!